Idag så ska vi lära den här bajsungen att fota med systemkamera. Ja, men han sitter på en stol där det finns bajs. Va? Det är inte bajs längre, det var bajs. Va? Vad fan? Ta den, ta den, ta den! Get the fat! Woo! Now watch me dance. Hej, jag är Axel, jag gillar rock and roll. You love dumbass bitch, I ain't fucking with you. Är det höger nu? Och nu kommer du snart se spottet. Ja, är det? Ja, här är det. Åh, jävlar. Och det är så nära byn. Fabian, it's on the wall. Oj, oj, oj. Snyggt! Tänk på att du måste kunna klättra ner också. Vad ska jag? Klättra upp med den här då, med den stora. Har du ett tillgrepp där uppe? Klättra med höger handen. Jag tänkte där. Det, ja. Snyggt! Kommer in? Där ja. Är jag klar? Jag vet inte redan, men jag vågar inte. Första movet, stiligt. Matchningen kommer här ja, bra. Långmovet, boom! Krångelstenen. Kom igen. Han sliter som ett djur. Åh, jävlar! Har du ramlat i vattnet? Jag ramlade där uppe, jag skulle ta ner plankan. Jag skulle bara ramla ner dött. Nej, det är mitt kort helt blöd. Dojerna. Dojerna! Och jag kunde inte! Han klättrar fort och stabilt, han vet vad han ska. Upp. Oj, oj, oj. Det är ganska tungt grepp. Och sen nu vet jag inte vad han ska. Åh, vad snyggt ni gjort. Oj. Och det här är så jäkla tungt. Hela axlarna, allting. Åh! Och så fortsätter han. Kan han? Åh, oj, då! Oj, oj. Jag klarar ju den. Det är helt sjukt. Åh, snyggt. Nej, jag fattar inte. Vill hon lära Fabian hur man fotar? Du fota ju. Ja. Och så glömmer vi den andra kameran och vi har ingen batteri med oss. Vi är beredda. Kolla på bilden då på Fabians. Ja fan, då var det rätt bra. Jävlar vad cool den. Och satan vad cool den var. Cool. Jag vet, fatta med en riktig kamera någon annan dag. Åh, tänk om det regnar här. Och det är så här lite dimma. Ja. Det kommer ju komma sånt väder imorgon va? Ja, jag ska bli rådande väder imorgon. Ja! Ska du ha en cool...